Ja, nu ska vi prata om hur livet kan vara både i det här fallet ringen, men framförallt också utanför. Men vi ska börja med att placera den gäst ni strax ska få träffa i det som många förknippar henne med, nämligen som boxare. Här är hon, Åsa Sandell. Det här är 10 år sedan drygt, och hon möter här, alltså 2005, Laila Ali, som är Muhammad Alis dotter. Och det här var en oerhört uppmärksammad match. Och Åsa Sandell... Ja, jag hade för mig att... Åsa, du sitter här bredvid mig, att du vann faktiskt, men du förlorade. Nej, men jag gjorde det. Men det är roligt, för folk kan komma fram. Åh, vilken bra, du vann den matchen. Jag bara, nej, ja. Men vi får, låt oss säga det då. Vi låter, men du blev, ja. 2 år senare. Just det. 2007. Ja. Så blev du världsmästare. Ja, då tog jag ett bälte. Ja. Saknar du det här när du sitter och tittar? Jag kisar alltid när jag ser slutsekvensen. Jag säger, nej, åh fan då. Aha. Nej, det gör jag inte. Nej. Det var, då. Det var alltså... då. Du har väldigt många andra strängar på din lyra, för du är kulturskribent och du har nu kommit ut med en bok som är väldigt på många sätt gripande. Och det är, titeln är förstås den tuffaste ronden. Därför här har handlat om din kamp att få barn, som du delar med så många kvinnor. Och om man tittar tillbaka då, 10 för 10, vad befann du er för läge när det gällde barn då? Längtade du efter barn när du höll på att boxa sådär? Ja, det kom ju. Alltså, det löpte väl lite parallellt. Jag gjorde en abort när jag var 34. Och då, paradoxalt nog, så var jag ganska... Eller jag var övertygad om att jag ville göra en abort. Men det väckte också barnlängtan. Mm-hmm. Men det har jag förstått senare när jag läst lite. Att det inte är så ovanligt. Att det är rätt komplexa känslor runt det där. Att många kvinnor kan vara... just övertygad om att de vill göra abort nu, men att man också verkligen vill ha barn. Så att det kan tyckas paradoxalt. För det beskriver du i boken, man skulle kunna tro, med tanke på den kamp du sen utkämpade för att få barn, att du ångrade att du gjorde abort, men det sa du till mig. Nej, men det var inte det rätt läge, och det var med fel man. Och för mig var det väldigt stark drivkraft att göra den här boxningsresan och att liksom själv... att vad ska man säga, bli mig själv, att innan jag kunde vara till för någon annan på det sättet. Vilket jag tror också var väldigt bra. Och det jag också kan tycka är, jag menar, fördelarna med att vara så gammal som jag är när man var barn. Att jag, ja, nej, jag var tvungen att bli, bli mig själv, eller bli, veta vem jag var mer innan jag blev mamma. Men för att sen kan man ju tänka sig, när man blir gravid och så gör du abort, så kanske man tror att det var enkelt. Ja, men det, man får ju naturligtvis får lite hybris och tror att nej, men herregud, det gick ju, och det var ju ett misstag och bla bla bla. Och så tror jag att rätt många kvinnor känner, alltså att man ser statistiken och tänker man, men ja. Jag kan nog bli gravid. Och det försökte du verkligen att bli med en annan man den gången? Ja, fast jag var ju väldigt sent ute. Jag kom ju på då när jag var 40 att nu är det dags. Och redan då började det ju, kan det ju vara trögt. Och då blev jag gravid och fick missfall. Och sen träffade jag ju då min man i Stockholm, och vi började. Fördelen, jag menar, jag träffar många kvinnor som har hållit på med IVF i kanske 5 år de har gjort. Alltså, så på sätt och vis har ju min resa varit ganska kort. Och fördelen med att vi då började så sent, jag var ju 42-43 när jag började med IVF, att det fanns inte så mycket tid, för sen var det inte lönt. Liksom. Men man får ju följa din kamp i det här, att få missfall, den här besvikelsen. Och så börja med IVF, som jag också är förknippat många gånger att det inte går faktiskt. Det är svårt att även lyckas bli gravid med det. Ja, och så lite man kontrollerar. Alltså man kan ju kämpa för att bli världsmästare i boxningen. Det är liksom väldigt aktivt, och man kan verkligen jobba. Att försöka bli gravid, då är det så här, ja, du ska slappna av och typ inte dricka för mycket kaffe. Och man har ju så lite kontroll över det. Man känner de här äggen. Vad händer med mina ägg där inne? Det är en bra liknelse för dig som var van att ha stenhård kontroll. Om du gjorde en dålig match, så är det bara att träna ännu mer.
Men här var du mer utlämnad. Ja, men det är ju, man blir ju... Och ju längre tiden går, ju mer ödmjuk blir man över att det där är inte någonting man kan ta för givet. Mm. Men du, jag vet att du beskriver så att du blev nästan besatt. Ja, och det var ju en av anledningarna till att jag skrev boken också. För att jag har ju sett det runt omkring mig och vi är ju kanske... Alltså det är ju också en generationsskildring, vi som är födda på 60-talet i alla fall, som är uppväxta med att man stoppar i sig p-piller... Alla ska göra det. Det var liksom obligatoriskt nästan. Och sen blir man äldre och upptäcker, jaha, nu blir man väl med barn. Nej, men det blir man inte. Man vet ingenting om hur det där funkar. Jag visste ju knappt vad ägglossning var när jag var 40. Alltså, och sen den här besattheten som ju... som är... Det är så himla starka känslor. Mm. Och berg- och dalbanan, verkligen. Ja. Och sen finns det naturligtvis, det är klart det finns en fara i att barn blir då ett projekt som liksom ska lösa allt. Alltså att man ska, jag vet inte, att man ska bli en annan människa och lycklig. Och så funkar det ju inte riktigt. Nej. Men det kom så, du beskriver väldigt starkt att om det inte lyckas den här gången, då vill jag inte leva längre. Ja, men man kan ju bli dramatisk. Nu tror jag, det är inte riktigt att men det var... jag menar det. Men det blir, så kan det ju kännas. Alltså. Det handlade bara om det under en period. Ja, kretsade det, gjorde, ja, det handlade väldigt mycket om det. Och jag längtade verkligen till att det skulle bli åtminstone... Att det skulle komma ut på andra sidan. Att antingen, okej, vi fick vårt barn. Eller vi fick inte vårt barn, så att nu kan vi gå vidare. Alltså att, det här, att vara i den här bubblan... är väldigt tufft. Och jag träffar ju kvinnor som pratar mycket mer öppet om detta medan det pågår. Det orkade inte jag riktigt. Det var ju några som visste att vi försökte. Finns det skam i det? Att man inte... Lite kanske. Alltså lite misslyckande. Jo, men det kan jag nog i alla fall till början känna att fan, jag är varför inte en av dem som bara... Jag? Absolut. Och hatar kvinnor, hatar gravida liksom. Uff, hemskt att se folk bli gravida. Man blir missundsam och hemsk. Men du, ni kom ändå till så småningom till ett beslut, vilket också hade att göra med, skriver du, att den man som du träffade var adopterad, så att han hade inga svårigheter att tänka sig att älska ett barn som inte var biologiskt. Nej, ert eget. Nej, det är en trygghet i att han har den. Han är ju då svensk adopterad. Han är ju uppväxt med ett väldigt öppenhet runt det här, att det liksom inte är. Och jag menar, han har ju haft en väldigt självklar relation med sin mamma och nej, men att han har ju han har erfarenheter. Och det och då bestämde ni er för att göra en så kallad äggdonation. Hur gick det till då? Ja, då, det är ju som en IVF. Det är ju bara det att... eller bara. Ägget kommer ju då från en annan kvinna. Och i det här fallet ett annat land? Ett annat land, precis. Och då är man ju liksom lite grann då ung på nytt. Ja. Att ägget är ungt och det är äggen som åldras. Men du, den processen är också intressant. För då åkte ni iväg till... vilket land? Riga. Riga, ja. Och där får man då titta lite grann på vem det är som donerar ägget. Att det är någon som är lite lik dig. Ja, det är en anonym donator. Ja, så kan man ju... Ja, i den mån man... Alltså, det är ju, man får veta längd och kön, håller jag på att säga. Ögonfärg och... det är ju sparsmakad info. Och då, det känns ju... För mig var det viktigt att det var en donator som hade egna barn på något sätt. Att det inte skulle vara en kvinna som skulle kunna ångra sig. Alltså att och känna när hon blev äldre att herregud, jag har donerat en massa ägg. Jag har liksom barn någonstans på något sätt. Jag vet inte. Jag kände att det skulle vara en donator som hade barn. Då fick du två ägg. Precis. Så det var också så här lite dramatiskt. Och då började en ny dramatik. Skulle det här fungera då? Ja, gud. Den väntan och det här. Och då funkade det ju på första försöket. Så att jag menar... Vågar man, tro på det? Nej, det vågar man. Och sen det är ju det där också. Har man haft missfall en gång så blir man ju... Då spökar ju det där. Men sen när de där första kritiska perioden var över så
så njöt jag av att vara gravid. För hur gammal var du när du... Då var jag 45. Ja, och det är lite speciellt med Riga och länder där man har bestämt sig för att man får vara upp till 49 eller så där. Ja, det vet jag faktiskt. Ja, men det kan nog vara 49. Mm. Nej, men det finns ju en gräns. Och det är ju naturligtvis rimligt. Men... Och sen är det ju det att i Sverige är ju betydligt lägre åldersgräns. Och det är ju också långa köer till äggdonation. Och det var anledningen till att ni vände er till... Ja, det fanns inte ens sportsligt att vi skulle kunna få... Och vi hade ganska nyss träffats. Det finns ju en massa sånt. Vi var ju inte... Så att, nej, vi var för gamla för att göra det. Men idag är lilla Vera som är på bilden, är hon bara vad kan hon vara? Sex, jag tänker man glömmer ju. Har hon varit så där liten? Ja. 4-5 månader. Ja, något sånt. Och nu är hon 3, va? 3,5. 3,5 till och med. Hur blir det sen när det här barnet kommer som är så hett efterlängtat och det har föregått av så mycket? Kommer du in i naturligt, ganska snabbt i ett naturligt förhållandet som mamma till henne? Ja, alltså det här med att man... det är väldigt svårt att tänka sig att det skulle kunna vara en skillnad. Alltså man har ju, jag har ju fött det här barnet. Mm. Alltså hon är ju min på alla sätt. Och man, jag kan känna ju mer tiden går. Alltså att man överhuvudtaget har på något sätt problematiserat att göra äggdonation. Alltså känns ju... Jisses, det här är ju ett barn och det är mitt barn. Alltså det är... Så självklart. Ja, och att... Men hade det varit i Sverige, då hade hon haft möjlighet att ta reda på vem hennes mamma var. Men det kan hon inte. Inte mamma, donator. Förlåt, donator. Du är ju mamma. Det är ja, och det är väl det jag kan... Alltså, jag kan tänka, om jag tänker att jag själv skulle ha kommit till, som Vera har kommit till, att jo, och det kan jag också känna, jag kan vara nyfiken på att träffa henne en gång. Så här, donatorn. Mm. Mm. Men att det är ju inte en mamma i den. Det är hon hade fött henne och hon har donerat någonting. Ja. Så att jag tror att, att det kan kännas okej. Mm. Och det har ni naturligtvis funderat kring. Hur pratar man en gång med Vera när ja, hon ställer frågor? Vi pratar ju om det. Jag tror inte man ska dramatisera det så mycket och liksom, då ska vi berätta det, utan... pratar ju om den där snälla tanten som gav ett ägg. Nu är hon ju också så liten så att hon vet ju inte hur barn kommer till överhuvudtaget. Mm. Men jag tror inte man ska göra så stor grej av det. Du, vad är det som gör att du har skrivit boken? För en del vill ju absolut inte berätta. Nej, men det är klart. Nu har jag ju kommit ut på andra sidan och är lycklig mamma. Hade det inte blivit så, då kanske jag inte hade velat skriva det här. Men jag känner ju så att det är så mycket okunskap om allt det här och lite hemlighetsmakeri och att och skulle jag säga lite skambelagt att man inte själv kan nu har du ju fött ditt barn men att man hela vägen kan föda sitt barn. Ja, det är och sen är det naturligtvis när man skriver att jag vill förklara och analysera någonting för min egen skull naturligtvis. Men vad hände med dig när du skrev då? Vad hände med mig? Gick du tillbaka alla känslor som du hade? Jo, men det har jag gjort. Och vissa känslor har ju varit ganska jobbiga att gå tillbaka till. Men så tror man ju att man... Det är intressant. Man tror att man ska komma ihåg allting. Det är ju som när ett barn är... När Vera var spädbarn och man liksom tror att man är så otroligt närvarande och det är så stort. Och ändå kommer man liksom inte ihåg annat än hur det kändes och sådär. Mm. Du skriver dagbok när allt det här under den här... Ja, mina boxningsår skrev jag ju dagbok. Så det hade, men också under behandlingarna och sådär. Så att annars hade jag inte kommit ihåg de här detaljerna. För det var också någonting jag ville skildra. Hur går det till exakt liksom? Och hur känns det att genomgå behandlingar? För det tycker jag också att man har fått läsa så många gånger i tidningsartiklar och sådär. Men att man inte riktigt... Jag ville att det skulle kännas att man verkligen får veta exakt hur det går till. Ja, det är man ju verkligen. Du, boken som säkert många kvinnor, för det är ju många som är i samma situation som du.
kommer att läsa den tuffaste ronden. Kommer ut nu. Och jag kan väl bara uppmana er som tittar, var med under programmet och debattera eller berätta på vår Facebook-sida. Det är också sånt som hjälper väldigt många. Tack så mycket. Tack så mycket. Hälsa lilla Vera. Det ska jag.